Ja, hur känns det här då? Väldigt roligt. Gött att träna fotboll igen på fin gräsmatta med bra fotbollsspelare och träffa Janne och gänget. Så att, jag är extremt positiv. Känner du som lagpappan i det här laget? Du är äldst i alla fall. Äldst är jag. Sen är jag ju inte våldsamt gammal, men jag är äldst som säger. Jag har varit med innan, så jag får väl ta lite, ja, lite mer ansvar och visa lite vad som gäller kanske. Även om inte jag har mängder med landskamper och så har jag varit med på januari några gånger innan. Så man får ju ta lite mer ansvar. Sen, det är roligt när man får se alla ungdomar och deras entusiasm. Och man rycks med och det blir drivande på det viset. Så att, jag känner inte mig som en pappa, men jag känner mig som kanske en storbror. Man ska inte göra det om man är född 89, tycker inte jag i alla fall. Nej, det är kanske lite tidigt. Nu, när du ser det här laget som är här, ungt, lovande, många som har spelat U21, en del som har varit i A-laget tidigare. Vad är det för grupp? Nej, som du säger, det är ungt och lovande. Jag tror nästan det är väl yngsta jag har varit med om. Många unga killar och så. Men även har vi lite erfarenhet från dels med Janne nu, som har några som är i höstas. Men även som varit med under Erik, så att det finns erfarenhet också. Men även som du säger, många intressanta spelare. Och det är kul, framförallt när man har mött dem under Allsvenskan. Det är roligt att träffa på dem och lära känna dem som killar och hur de är och så. Så det är väldigt roligt att åka med landslaget, det är det alltid. Och framförallt nu när det är så pass mycket, vad ska man säga, entusiasm. Det är, man känner verkligen att alla vill mycket och det var bra fart idag på träningen. Så det är roligt. Du är äldst. Sen skiljer det 10 år ner till den yngsta, Alexander Isak. Ja, nej, det är som du säger. Det är, han är ju, vad säger man, var han 10 år yngre än mig och jag känner inte mig gammal. Då fattar man lite hur ung och duktig han är. Så det är en bra fotbollsspelare, så det är roligt att få se han på träning också och lära känna honom, hur han är som person. Också. Är det någonting som gör att han sticker ut när man ser på träning? Du har ju bara sett och mött honom på match. Nej, men det är alltså det man känner är det, alltså det man, när man möter han så är man en väldigt smart fotbollsspelare och väldigt duktig på komma in i rätt och hitta rätt ytor och väldigt smart spela på det viset. Och det är sånt som man inte bara får, utan det har man liksom. Och så det märker man, och på träning märker man samma sak, att det är en smart spelare. Sen även lite irrationell, tycker jag alltid. Man vet inte riktigt vad man har och så att det är roligt. Det är en bra fotbollsspelare.